Stockholm kontroll, Sigurd Erik, Kalle Olle Kalle vid 4000 meter och önskar fälla hopparen. Sigurd Erik, Kalle Olle Kalle, det är klart, fälla hopparen. Det är uppfattat, Kalle Olle Kalle. Olle Kalle. Välkommen ombord på Skydive Airlines Twin Otter och vi flyger just nu 4000 meter över havet, eller över marken kanske man ska säga. Ni är där och Adam Alsing är här, det är jag som ska vara er kapten och hoppledare under den närmaste halvtimman. De här killarna och tjejerna som just har kastats ur planet, de färdas nu med en hastighet av 190 km i timmen rätt ner mot den uppländska myllan. Men när de drar i snöret och lossar fallskärmen så går det lite lugnare. Vi ska träffa de här modiga människorna sen, både på marken och i luften. En del av dem har hoppat för första gången, andra är verkliga veteraner och några tillhör till och med den yppersta världseliten i världen i fallskärmshoppning. Vill det sig riktigt illa så kanske ni får se programledaren själv göra precis som de här har gjort, nämligen kasta sig ut i luften. Men det hoppas jag verkligen inte, därför att hoppa fallskärm för första gången, det har jag hört ska vara något utav det mest läskiga man kan ta sig till. Men vi får se hur det blir med det. Nu ska vi i alla fall över till någonting helt annat och någonting mycket mer jordnära. Grytjom, 5 mil norr om Uppsala, där vi är nu alltså. Det är ett eldorado för fallskärmshoppare och det är dessutom hemmafältet för Stockholms fallskärmsklubb. De tjejer och killar som vi ser här nu i bakgrunden, de kommer inte från Stockholm, de kommer från fallskärmsklubbar i Göteborg och Västerås. Och det är dessutom också några hoppare från England och USA. Det de har gjort nu är att de har tränat 16 formationer, alltså 16 hoppare som hoppar samtidigt och försöker göra olika snygga mönster i luften på så kort tid som möjligt. Och en av de här tjejerna som hoppar ska vi få träffa nu. Var det du som var på att hoppa in i mig här förut? Nej, det tror jag väl inte. Var det? Nej. Var inte det? Nej. Jag tyckte jag kände någon bakom ryggen så där som var lite nära. Nej, jag, jag såg inte din landning nu, men det var säkert väldigt, väldigt snygg. Eller? Ja, det var hyfsat. Var det hyfsat? Ja, okej. Okay. Du, vad heter du? Lisa Hemström. Och hoppar för Dalarnas? Nej, jag är från Dalarna men jag hoppar inte där. Jag hoppar i Aros. Ja. För Aros ligger i Västerås. När du hoppar nu då? Hur högt upp var ni? 4000 gick vi på. Är det lagom eller vad är det? Är det som det ska vara? Ja, det är bra högt. Högt eller lågt? Ja, det är högt va? Högre än det får du gärna inte gå, för då behöver du syrgas. Ja, det finns ingen luft där uppe alltså? Nej. Du, vad är det roligaste tycker du med fallskärmshoppning? Ja, det är kicken man får av att hoppa ut där. Först är du lite spänd, lite nervös. Ska jag greja det? Så hoppar du ut, känner att du bara faller, fortgår det. Så känner du, gud, det här går bra. Hur många hoppar du gjort? 80. 80 stycken, och när började du hoppa? 5 månader sedan. Det är väl ganska mycket? Ja, det är väldigt många. Du är lite stolt? Ja, hemskt stolt. Jag ser att du rånar lite grann. Men det är ovanligt att man gör så många hopp på så kort tid. Ja, i alla fall i början, när man är nybörjare. Det här med fallskärmen.
Hur pass viktigt är det att du får ihop den här igen? Viker ihop den på rätt sätt? Det är hemskt viktigt. Det är A och O, för att det är faktiskt din livförsäkring. Ja, Jens, om du har packat skärmen så här rätt och riktigt, kan man säga att fallskärmshoppningen är säker sport då? Ja, tycker jag nog att det är. Förhållandevis säker i alla fall. Ja. Jag vet att det här är reservskärmen. Jag har alltid trott att reservskärmen har varit en liten fjant som man bara kastar ut om något händer. Men den är väl i princip lika stor, va? Den är något mindre, men det är samma typ. Den har fungerat på samma sätt. Fyrkantig rektangulär. Ja, så. Precis. Och det sista du gör här, vad det är? Och... Det är att stänga sista flikan här så att man... stänger till det. Och utdragssprinten sen som släpper loss alltihop. Jag vet att du var med på SM, har varit med på SM och vunnit 4 gånger och även internationella meriter. Hur pass bra är du nu för tiden då? Ja, nu är det lite, nu hoppar jag inte så mycket. Det finns nya killar som har börjat. Ja, Manjana Division, de är ett mycket bra lag. Manjana? Ja, de är bra. Känner du Harry Bergström? Jajamensan. Harry Bergström, ja, då undrar ni säkert vem det är. Och nu är det säkert också varför jag står här med en femöring från 1922 i handen. Det är många spännande frågor och jag är säker på att du kommer få svar på de här frågorna om en aldrig så liten stund. Hej! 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 Hej Adam, vem är du? Jag heter Harry Bergström. Det är du som är Harry Bergström? Ja. Ja, bra, då kanske du kan hjälpa mig med det här. Varför jag har en femöring från 1922 i handen? Du ser. Ja, först kanske du tänker på att den är ungefär samma storlek som nollpunkten på den disk som jag försöker träffa. När ni har precisionshoppning alltså? Ja. Och det men... gäller alltså att hoppa och träffa en som är stor som en femöring? Ja. Kan man göra det många gånger på rad, då har man god placering. Det finns en annan tänkte... anledning också, va? Ja, det tror jag förstår. Du tänkte nog närmast på året 1922. Just det, när du föddes. Det är mitt födelseår, ja. Och det säger ju också att jag måste vara 68 nu. Just det. Alltså är jag pensionär. När började du hoppa? För 20 år sedan. 20 år sedan, så att du ja, har en mängd hopp bakom dig. Har 1750 hopp närvarande. Och hoppas väl att det ska bli flera. Mm. Du gör precisionshopp där det gäller att landa på den här ungefär liknande solen. Ja. Sen gör du också något som heter stilhopp. Ja, det är egentligen stilhopp som jag tycker är roliga. För att få hög fart så ligger man hopkrympt i luften. Du gör något slags program när under du den ska jag göra ett program. Jag svänger vänster, svänger höger, gör en bakåtvolt. Svänger vänster, svänger höger och gör en bakåtvolt. Och domarna, de står alltså med kikare på marken och sätter poäng. Ja. Harry, det här med precisionshoppning. Om jag lägger den här femöringen på plattan här. En femöring från 1922. Ja. Av den storleken. Kan du då träffa den om du får hoppa från 1000 meter höjd? Jag ska försöka. Det finns chans att jag gör det. Men jag tror varje fall att jag kommer hamna inom en meters radie eller någonting sånt. Det tror jag kan klara. Då får vi se då. Ja, gör vi. En meter? Ja. Meter? Ja. Stor meter i varje fall. Ja, men det här är en meter. En värmländsk meter åtminstone. Det gick bra det där, va? Ja. Inom marginalen. Hoppas stilen gick okej också.
stilen. Vart han med mig? Jo då, det är inga problem. Mm. Du hoppar ju stil och precision. Ja. Men det finns ju en annan populär gren som heter formationshopp också. Mm. Och den kräver ju både stil och precision. Jag tänkte fråga dig, vilket är ditt favoritlag vad gäller formationshoppning? Det är i så fall det egna klubbens lag, ingenting annat. Manana Division. Ja. De gör det. Ja. Ska vi se dem nu? Snowflake. Arrowhead. Satellit. Phalanx. Snowflake. Arrowhead. Satellit. Triangel, fyrkant, trekant. Vi sätter oss upp här. Och vi kan. Hej! Vilka är ni då? Varför ligger ni här inne och tränar när det är så fint väder utomhus? Törne heter jag. Chippe. Mats. Marcus. Manana Division alltså. De bästa, eller näst bästa ska jag säga. Ni kom ju bara tvåa på SM här senast. Men ni är i alla fall toppskiktet av fallskärmshopparna i formationshoppning i Sverige. Jajamän. Att tävla i formationshopp, det går till så att ni bygger mönster med era kroppar. Ja, formationer då, som kallar. Vi har 65 olika formationer att välja mellan. Och de lottas ihop för en tävling. Då har vi 5 eller 6 formationer per hopp. Och det är 10 hopp på en tävling. Det går till så att man hoppar ut från flygplanet och då har man 35 sekunder på sig att utföra de här 5 eller 6 lottade formationerna i rätt ordning. Och minsta lilla felgrepp du gör så får du då bortdömda poäng på det. När ni har gjort de här 5, är det bara att rycka i snöret då, som man säger? Nej, utan när man har gjort den sista formationen så börjar man om på den första igen. Vilket betyder att man kan i stort sett göra hur många som helst. Så det är ett varv som ni går runt, så att säga? Jajamän. Så många gånger som möjligt? Ja. Då är det väldigt viktigt att vi i planet vet exakt vad vi ska göra när vi kommer ut i luften. Därför ligger vi då på rullbrädorna här och tränar och så vidare. För att alla vinklar och sånt ska vara perfekt. Det är inte konstigt att de här hoppar och gör det snyggt med sina formationer med tanke på att de lägger ner mellan 5 och 6 veckor varje år på träning bara. Och sen har de 2 veckor tävlingar både i Sverige och utomlands. Totalt gör de ungefär 350 hopp tillsammans, 350 formationshopp. Det såg ju bra ut det där. Läskigt bra. Ja. Det såg bra ut. Det såg ja, bra ut. Det såg jättebra ut. Kändes helt okej. Okay. Gjorde du det? Ja. Det var inte så jävla dumt, va? Nej, det var jättesnyggt. Ni gjorde Arrowheaden och allt det andra som vi skulle ha. Kan ni samla ihop de här burkarna lite? Jag måste fråga er. Ni lägger ner all er fritid på det här. Ja. Det kostar mycket pengar. Jag vet att skärmarna kostar och varje hopp kostar också. Ja. Varför gör ni det? Vad är det som driver er, så att säga? Känslan. Så jävla häftigt. Har ni en fågel? Fågel, vi flyger.
Är det? Ja, man känner ingenting av det fria fallet, utan i och med att vi allihopa faller lika fort så känns det som att man svävar omkring där uppe. Otrolig känsla. Det ser ganska roligt ut faktiskt. Det är underbart. Prova. Ja, det finns chans. Nej, det är klart det ska. Ja. 4000 meter. Vet du hur högt det är? Vet du hur många fotbollsplaner som går på varandra på 4000 meter? Typ 10. Det är inte 10. Det är 40 fotbollsplaner. Och det är rätt många fotbollsplaner. Ska vi göra det här då? Nu gör vi det här. Det är lika bra. Så, då sätter jag mig mellan dina ben här bara. Jajamensan. Det är ingen risk att man trillar ur innan planet så att säga har kommit upp. Nej då, det är ingen risk. Inga problem. Inga problem. Så kommer du sitta här i axlarna också och sen lutar vi oss bara framåt när vi kommer upp på höjd. Framåt? Jajamensan. Det verkar ju vara en smal sak. Meter. Ja. Där borta ser du 10. E4 går längs detta här. Fint. Otroligt! Helt otroligt! Landningen var kanske inte det mjukaste, men resten var fantastiskt, faktiskt. Ja, det är inte konstigt att man gör illa sig när man envisas med att göra sina egna stunts. Och i och med det så ska vi säga hej då härifrån det sommarsoliga Grytjom. I alla fall för den här gången. Vi ses!